God dag och välkommen tillbaka. Jag vill ha en sektion till och den här sektionen ska vara en image-slider tänkte jag mig. Så jag vill ha ett bildspel längst ner på sidan som ska kunna visas upp. Om vi tittar på vad vi har än så länge så har vi kommit så pass långt att vi har gjort tämligen mycket. Det jag vill ha längst ner här är en sektion med en image-slider. Det finns i Elementor från start. En image slider med. Men jag gillar inte riktigt den image slidern. Den funkar nämligen på det sättet att den helt enkelt bara visar bilderna som man använder sig av. Så den image slider som man får med den visar bara bild efter bild efter bild. Det finns en annan image slider eller rättare sagt det finns tusen andra image slider som jag tycker är trevliga. Det finns image slider som verkligen kan visa upp text och sådana grejer även på bilderna så jag tänkte vi skulle ta och använda oss av en annan image-slider än den vanliga så att säga. Jag återvänder till min dashboard. Och under Under Appearance, eller förlåt under Plugins så ser vi vilka plugins som vi har installerat. Vi har bland annat installerat ett plugin som heter Unlimited Elements. I Unlimited Elements finns det en del roliga grejer som vi kan använda oss av. Vi har dessutom installerat Essential Addons för Elementor och även i den så finns det en del roliga saker. Om vi börjar med att titta på under Essential Addons. Så ser vi här att det finns massvis med olika saker. Element är det som är namnet på de olika sakerna. Vi installerade ju Essential Addons Pluginet och här ser vi alla de sakerna de som vi helt enkelt fick med. Call to action fick vi med och vi kan inaktivera och aktivera plugins. och Det kan vara bra att inaktivera saker som vi inte använder exempelvis. Det finns massvis med olika saker som vi kan använda på den här helt enkelt. Om vi tar oss till Unlimited elements så finns det vi kan börja med att titta på Templates förresten. Under Templates för Unlimited Elements så finns det massvis med färdiga Page Templates. Om jag till exempel tycker att den här sidan verkar vara jättebra. Då ser vi att jag behöver provversionen för det. Men om jag har provversionen så kan jag då få en template och bara byta texter och så vidare på den här. Det finns ett template kit som är fritt som man kan ladda ner och använda sig av. Template Kit innebär att jag får med texter, bilder, fonter, färger. alltingen hänger med så att säga. Det jag vill visa nu är under Unlimited Elements och Widgets. <kör> under Widgets så finns det inga installerade som grund så att säga. Men det finns en lång lista över olika typer av widgets. Om jag exempelvis är ute efter någon Instagram-widget så ser jag att det finns en del olika som, som kräver att jag har provversionen av pluginet. Här finns en latest Instagram-image som är gratis. <kör> Sorry. Det jag vill ha är under Slider widgets. Under Slider Widgets så finns det ett par stycken olika sliders. Det finns en eh, Image and Video Content Slider. Den är i provversionen. Det finns en Simple Slider också. Det är den jag tänkte vi skulle använda oss av. I grunden så nu har jag redan installerat den här. Vi kan väl ta ett annat exempel. Team members Låt oss säga att den där är bra. Jag trycker på Install-knappen. Jag kan visa det hur snabbt det går. Smok. Och det är inte för att jag har 1000 terabit bredband hemma faktiskt. Jag har nu en image slider som jag redan har laddat ner som heter Simple Slider. Och den vill jag att vi använder oss av i den här. Så jag tar och hoppar tillbaka till min sida. Den här sidan. Längst ner vill jag ha den här image slidern. Så jag väljer Edit with Elementor. Scrolla ner där jag vill ha min image slider. Den ska ju finnas längst ner här. Så jag väljer ett nytt block. Och jag vill dra in en sak och den saken jag vill dra in det var någonting med slider. Och den hette mycket riktigt Simple Slider. Så jag drar in min Simple Slider och placerar där. Så. Nu har vi då dragit in en slider som egentligen inte finns i Elementor. Men eftersom vi är så duktiga och har installerat plugins till Elementor så får vi med den här image-sliden. Så nu ligger image-sliden här och vi ser vad det är för komponenter som vi får på den här. Vi kan plocka bort saker som vi inte vill ha. Jag kan ändra layout och ändra saker som har med den här att göra. Här ser jag hur slidereffekten går till också. Det jag vill ändra på den här är en hel del olika saker. Om vi tittar under advanced taggen så kan man få upp lite debuginformation om den. Om jag tittar under general tabben så kan jag välja vad det är för saker jag vill ha med. Hur stor den ska vara. Hur lång tid övergången ska vara. Hur lång tid det ska vara mellan övergångarna. Kan man sända den till fyra sekunder. Tre och en halv sekund tar vi förresten. 3500 du blir bra. Autoplaya, ja, jajamensan. Pausa när jag hovrar. Nej, den funktionen vill jag inte ha. Den ska bara rulla på så att säga. Layouten på den. Ja, jag vill inte ha någon button på den. Eh, texten, den kan vi ta bort också. Vill jag ha punkterna där för att kunna navigera? Ja, de kan vi väl ha med. Vill jag ha med själva text överhuvudtaget? Ja, dex vill jag ha med. Jag vill ha med en rad text. Den som då heter title. Den ska finnas på den här sidan. Under Items väljer jag vad för någonting som ska finnas med här. Det finns två stycken bilder när vi börjar, men jag har tagit egna bilder som jag vill använda mig av. Jag trycker på Add Item. Vilket gör att jag får upp en bildväljare här. Jag väljer till exempel den där bilden. Den var fin. Jag kan ändra title på den här till första skogen eller något annat bra namn på den här som jag vill ska stå det där. Jag vill ha en ny bild och bilden jag vill ha nu är Höra häpna den där bilden. Jag vill ge den Texten andra skogen. Jag vill ha ytterligare en bild och bilden jag väljer är den där. Vilken fin bild. Den insertar vi och säger tredje skogen på den där. Exempelbilden vill jag inte ha med så nu kan jag deleta den. Så här har nu skapat mig ett litet bildspel. Jag trycker på update-knappen för att få till den där också. Så, här har vi ett bildspel. Vad trevligt! Men, jag tycker att det vore mycket trevligare att ha bildspelet ovanför det här. Jag vill flytta mitt bildspel upp här och det kan jag göra på flera olika sätt. Om vi ska upptäcka knappen Navigator. Så under Navigator så har jag en lista över alla olika sektioner som jag har. Här ser jag till exempel att jag har min simple slider. Jag kan trycka på ögat för att stänga av visningen av simple slider. Simple sliden ligger kvar här och där gick timern ut så att den visar upp även bilden som ligger där. Jag kan flytta saker i den här navigator rutan om jag vill. Jag tycker dock det är trevligare att flytta helt enkelt i min editor. Så jag tar tag i den och drar och släpper den ovanför här. Nu saknar jag en eh, sektion med en spacer under där så jag tar och skapar mig en ny sektion. Drar min spacer till denna sektion. Och eh, den här spacer-sektionen vill jag ju ha ovanför där så jag kan bestämma vilken space jag vill ha mellan bildspelet och senaste nyheterna. Vi drar upp spacen lite grann. där. Och ni märker så blir jag inte så tokpetig på siffrorna här utan jag eyeballar in det mesta faktiskt. Sådär, nu har vi även dragit in eh, lite bilder. Jag skulle kunna dra in en text om jag duplicerar den här till exempel. Duplicate på den där så kan jag dra den delen och lägga ovanpå där exempelvis. Den delen vill jag inte ha så jag tar bort den delen. Och tar bort hela kolumnen där så att det blir bara en kolumn kvar. Jag vill ha kanske min... ska inte ta senaste nyheterna, senaste bilderna ska det vara. Och sen så vill jag ha in en spacer under där också. Något sånt där så att jag kan sätta ytan som ska vara mellan det där. Senaste bilderna och senaste nyheterna. Sådär, ja, det blir bra. Sådär, nu är jag lite smånöjd med det här så jag trycker på update-knappen. Återvänder till eh, dashboarden och eh, tittar på min sida i all sin prakt. Elementor visit site. Och... Eh, Tog inte mer än ett par timmar och det här har blivit skapat. En loggo som jag har där uppe. Vi har naturligtvis inte gjort någon länk till loggan. Det kan vi ju enkelt fixa genom att skapa en sån här länk. Jag har länkar till lite olika sidor. Jag har en Hero-bild, lite cards med animationer. Jag har en bildsektion. Här har vi ren råtext med en knapp som vi kan trycka på för att komma någonstans. Just nu går den till toppen. Jag har en eh, sektion med en video som man väljer här. Och eh, jag har en sektion som förut fast utan knapp. Jag har ett litet bildspel. Där jag dessutom kan växla mellan bilderna genom att trycka på navigationsknapparna. Jag har en sektion med mina senaste nyheter. Vilket är de posterna som då visades upp senast. Slutligen så har jag då min foto. Jag har gjort eh, det här och faktum är att jag börjar känna mig lite smånöjd med livet i stort och definitivt med sidan också. På det sättet så kan jag då skapa en sida, göra en sajt med hjälp av Elementor. Det finns många olika sätt att få en webbsida på nätet. Men om vi använder oss av ett färdigt tema som passar så bra man kan tänka sig så lämnar vi fortfarande en hel del åt, vad ska man säga, Och temat jag får inte full kontroll över hur sidan ska se ut. Med hjälp av Elementor eller någon av de andra sidbyggarna som finns till Wordpress så kan jag då på betydligt finare granularitet bestämma vad som ska finnas var på min sida. Jag kan inte göra det helt pixel precis som jag vill ha det. Eller ja, det kan jag, men då det tar så pass mycket tid så då, då har man tappat tjusningen med att använda Elementor. Men jag kan med Elementor utan kod överhuvudtaget. Som ni ser, jag har inte skrivit en bokstav kod idag. Och vi har gjort ändå ganska mycket faktiskt idag. Jag har fått en sida som skulle, funga, skulle kunna funka som en hemsida. Eh, nu har jag ju gjort det här ganska så kvickt eftersom det trots allt spelas in och ska eh, tittas av just dig. Hade jag haft mycket mycket mer tid på mig så hade jag kunnat sitta och fixa till mina spaces här och där och valt färger med lite mer omsorg. Jag skulle kunna gjort jättemycket mer. Eh, men snabbt och fort så vill jag bara visa lite grann av styrkorna i Elementor och lite grann vad man kan använda elementor till. Jag heter Christian Olsson och jag tackar så hjärtligt för att du har tittat igenom det här och jag hoppas att du har lärt dig jättemycket grejer och kanske till och med fått lite inspiration som du kan använda på sajter som du kommer röra i framtiden. Tack så mycket. Ha det gott. Hej då.